Ja, vi har ett antal poliser på plats just nu. Jag vet inte exakt vad de gör, jag är ju inte själv där. Men vi har ju, dels har vi avspärrat ett område och sen håller vi på då och möjligen ska titta i några lägenheter där då. Eftersom det här är ju, det här boendet här är ju då lägenheter. Så en del i arbetet gör, en del i det här arbetet innebär att vi också måste in i en del bostäder. Just det. Vet vi hur många som är skadade hittills? Vi har 3 skadade som är förda till Hudiksvalls sjukhus. Enligt uppgift, ej livshotande skador. Och så har vi en 4:e då som också var skadad men som avled på väg till sjukhuset. Han kördes i någon privat bil. Ja visst. Vet vi hur situationen är i någon av de här lägenheterna? Är det någon Nej, det har jag ingen uppgift om. Ni har inte fått kontakt med någon inne i någon av lägenheterna? Alltså inte som jag känner till. Nej, vet ni om det var ett bråk inne i någon av de här lägenheterna? Nej, alltså vi vet inte. Vi vet bara att det har varit ett bråk, men vi har ingen uppfattning om hur det här har startat. Va? Just det. Så ingen ni förbereder en inbrytning just nu då mot de här lägenheterna? Ja, inbrytning. Man ringer väl på i vart fall. Då får vi väl se då. Jag har inte fått några detaljer där. Jag kommer inte åt det för ledaren. Okej. Ja, men då vet jag. Mm. Jag tackar så mycket. Hej. Hej.